Russ sjunga julsånger. Och sen 13.20 får vi höra overtyren till Rossinis opera Barberaren i Sevilla. Julie Andrews nu med 8 julsånger. De 3 första är arrangerade av André Previn. Det är också han som leder London Symphony Orchestra och kör. Det här är nämligen en inspelning från BBC Transcription Service. Jingle Bells är den allra första. Church tribe.
Det är Julie Andrews som sjunger julsånger i en inspelning från BBC Transcription Service. Med publik som vi hör av applåderna. Tre sånger har vi hört nu. Först Jingle Bells av John Pierpont. Sen två folkmelodier. En från Irland, Irish Carol. Och en från England, It Came Upon a Midnight Clear. Och André Previn hade gjort samtliga de tre arrangemangen. Och det är också han som dirigerar London Symphony Orchestra. Julie Andrews fortsätter med ytterligare tre sånger. Först två folkmelodier, Oh Little Town of Bethlehem. Och sen Sunny Bank. Och därefter följer en sång av Gustav Holst, engelsman av svensk härstamning förresten. In the Bleak Midwinter heter den sången. As I sat on a sunny bank on Christmas Day, as I sat on a sunny bank on Christmas Day in the morning, I saw
were sailing by, I saw three ships go sailing by on Christmas Day in the morning. And who should be upon that ship but Joseph and his fair lady? And who should be upon that ship on Christmas Day in the morning? Yes, she did sing, oh, she did sing. Oh, he did whistle and she did sing on Christmas Day in the morning. And all the bells on earth did ring on Christmas Day, on Christmas Day. And all the bells on earth did ring on Christmas Day in the morning. Joy that our Savior, he was born, for he was born, for he was born. For joy that our Savior, he was born on Christmas Day in the morning.
Sist här hörde vi en julvisa av Gustav Holst, In the Bleak Midwinter. Före den Sunny Bank, en folkmelodi. Och före den ytterligare en folkmelodi, Oh Little Town of Bethlehem. Det är alltså Julie Andrews som sjunger de här julvisorna och hon ska få framföra ytterligare två stycken. Nästa, den sjunde av de åtta vi ska höra, heter Wexford Carol. Och så kommer till slut O Come All Ye Faithful, en folkmelodi. Thank you.
Applåder för Julie Andrews för att hon har sjungit 8 stycken julsånger för oss. Den sista, O Come All Ye Faithful, en folkmelodi. Och den näst sista var också en folkmelodi i arrangemang av André Previn, Wexford Carol. Orkestern vi hörde var London Symphony Orchestra med kör därtill och det var André Previn som dirigerade det hela.